Det känns jättebra, det känns jättespännande. Det kom mer folk än vad vi trodde faktiskt. Så känns, jag var jättenervös. Men sen när man väl kom igång så det gick bra. För alla satt ju där som frågetecken och verkligen ville veta. Så att det var drivet för mig. Vad har ni för promotionplaner? Ja, precis. Vi har vår plattform där på Facebook. Kongolesiska föreningen i Sverige. Där har vi lägger upp allt som händer, alla event, allt vi har gjort bakom kulisserna, delar med oss bilder. Kongolesiska föreningen i Sverige. Ja, på Facebook. Och så finns vi på Instagram också, där tror jag också att vi heter Kongolesiska föreningen i Sverige, om inte jag säger helt fel nu. Vi lägger det på. Ja, men precis, det blir jättebra, det blir jättebra. Här nere. Nej, men så att, ja, vi har en plattform. Och sen så har vi det gamla klassiska sättet, vi ringer liksom. Är det något event där vi vill få kontakt med mammorna, då ser vi till att göra det på det gammaldagsa sättet, för det är inte så många mammor som har Facebook. Så då tar vi upp telefonen helt enkelt och ringer och bjuder in till event. Och pappor och ungdomar. Och, så då både Facebook och telefonen och mail och så vidare. Ja. Vad kul. Ja. Är det något mer du vill säga? Nej, jag tycker bara, ja, jag vill bara att alla kongoleser där ute ska gå med i kongoleska föreningen i Sverige. För att det känns som att vi har någonting väldigt grymt på gång. Och vi behöver alla stöd. Och vi vill förena kongoleserna. Vi vill skapa en plattform där vi kan utbyta tjänster, utbyta idéer, hitta bättre sätt att förena oss, bättre sätt att skapa en gemensamhet. För vi är många här, men vi har ingen liksom gemenskap, menar jag. Inte gemensamhet. Och om vi är enade här hemma, där vi har jobb, där vi har bostäder, där vi har stöd från liksom Sverige och alla andra nationaliteter, så finns det bara bra saker som kan komma ut från det, och vi kan åka tillbaka till Kongo och göra projekt och hjälpa vårt folk också liksom. För de i Kongo har det inte bra. De tittar ju till oss här i Europa. Hjälp oss. Och vi är lite upptagna av liksom vardagsstressen. Vi har liksom ingen riktig så gemenskap eller en gemensam plattform där vi kan ses. Så att det skulle vara helt fantastiskt om ni som inte kunde komma och ni som får höra det här, gå med i vår förening. Ja. Tack. En sån lins.